fantastiska initiativ och kväll här på Öland. Hela Öland spelar för Ukraina. Jag tänker att vi är i kyrkan, vi har tänt allt i ljusen och vi ska också få ringa in den här konserten med Köpings kyrkas klockor. Så vi låter klockorna ringa över bygden. Thank you.
ett slut? Hur kan du som har allt i din hand låta detta ske? Låt flyglarmen tystna och stridens vanvett att upphöra. Kom Gud med fred och försoning. Din värld och din mänsklighet ropar till dig. Kom till människors räddning och omslut och bär alla de som lider. Ge ro till oroliga och anhöriga. Kom med fred och försoning. Herre, hör vår bön. Herre, Ukrainas ambassad i Sverige uttrycker sin djupa tacksamhet till initiativet
Öland spela för en Ukraina och för ert och publikens oroliga stöd och äkta solidaritet med Ukraina och ukrainare under detta avgörande ögonblick i vår historia. Med tacksamma hälsningar, Ukrainas ambassadör i Konungariket Sverige, Andriy Plakotniuk.
följa oss. Inte köra någon om att lyssna på sina medmänniskor, ta hand om andra. Den heter To Leave This Bar. Slowly die for me.
Thank you.
avslut i olika varianter. Nu tänkte vi att vi skulle utnyttja att det finns en fin flygel här i kyrkan. Så vi tänkte skicka iväg dig, Marcus. Vad är det här? Spela ut piano. Thank you.
flesta av oss i den här kyrkan, nästan alla hoppas jag, har väl sluppit fly från sina hem. Och vara fast på en plats som kanske inte vill vara och längta hem. Men vi har ju ändå ett hem som vi kanske längtar till. Även om vi bara har tagit oss över bron härifrån, så kan man känna att det faktiskt är vad man ändå har på Öland. Och jag har ju spenderat en del tid utomlands. Jag har bott 6 år på olika ställen. Och när jag kom hem därifrån, då kände jag att nu förtjänar Öland en låt om allt det som jag har längtat efter. Och där tror jag att vi som finns här i kyrkan idag ändå kan hitta en känsla som vi delar med de som har flytt från Ukraina just nu. Att det finns ett hem som man längtar till, och som tur är så har ju vi fortfarande vårt kvar. Och den här låten, den heter Här på ön. Jag ser mig om du
Någonstans här i vintern så sa vi att vi skulle påminna om att ge pengar till Ukraina, men jag tror inte vi behöver det. Jag tror alla är ganska på det klara med vad de ska göra eller vad de har gjort. Men nästa låt som vi ska köra, den handlar om att hitta sin egen kraft. Att man kanske har en relation till någon som inte tror att man har den. Och man kanske inte tror det själv, men så upptäcker man att det hade jag visst. Den här heter bara dåligt. Thank you.
han grunden till den här låten. Det var ju i princip melodin men ingen text. Och jag satte lite text på den och sen ett par månader senare så fick vi spela den för kungen. Ja. Så det var ju helt okej. Okay. Riktig raketbomb. Resa för den. Den heter Waven by the Storm. I'm falling.
Tack så hjärtligt. Tack.